Hej och välkommen till en stund med Numerologi. I december finns det tid för reflektion. December är en 7 månad i ett 4 år, med femman ivrig och gör entré. Det känns både fint och högtidligt att avsluta år 2020 med en 7 månad. I mörkret och i skenet av tända ljus kan vi meditera, kontemplera, filosofera och samtala om andliga, mentala och psykologiska ting som har varit möjligheter, utmaningar, framgångar och motgångar under 2020. För att med sjuans högre syfte utveckla och dela våra tankar och våra förväntningar inför 2021. Så att vi är förberedda på 2021 års omtumlande och omvälvande numerologiska femma. Sjuan är en lugn energi som inbjuder till stillhet och vördnad. Tankens perfektion är målet för sjuan, och det förklarar varför Pythagoras, Platon och andra filosofer, mystiker och lärare kallar sjuan för det heliga talet. Sjuan söker sig bortom det uppenbara för att försöka förstå de stora mysterierna, de universella sanningarna och hur det profana och sakrala kan vävas samman i all mänsklig levnad och utveckling. Sjuan söker förståelse om sin tid ur ett andligt perspektiv. Vad är den högre meningen med, undrar sjuan alltid. Och vet också att den här världen är gjord av människor och kommer alltid att förändras. Man kan inte riktigt lita på den. Sjuan vet att man bara kan lita på sin personliga kraft och sitt förhållande till den gudomliga visdomen, till sitt sanna väsen och sitt sanna jag. Sjuan går det här till mötes och fördjupar därmed sin medvetenhet och låter själen tala. Sjuan söker den inre glädjen, den andliga glädjen, att ta det stora språnget in i glädjen, utan tankar, utan analys, utan vare sig förflutet eller framtid. En stilla, men samtidigt bullersam, inre glädje, som inte behöver någonting, som är nöjd, som är helt utan behov av uppskattning, belöningar, att bli delad, berättad eller berättigad. Den helt enkelt är. I förra månadens film pratade jag om vikten av att ha ett eller flera ideal. Ideal som uttryck för ens värdegrund, och att det är viktigt att de människor man har nära sig har ungefär samma ideal. För idealen kommer från själen. Och idealen styr vårt tänkande och handlande. De är ofta så sublima att vi inte ens är medvetna om dem. Som med sjuan är det här en idealistisk månad för att meditera, diskutera och utforska våra ideal. Våra ideal är vår andliga förankring, normer som uttrycker hur vi lever våra liv. Och när vi ser skeenden utifrån våra ideal som andliga kompasser, så är det kanske det närmaste ett objektivt perspektiv vi kan komma. Idealen ger oss en känsla av stabilitet, vägledning och hjälper oss att orientera oss i såväl vårt inre som vårt yttre. Framförallt vidgar det vår förståelse för oss själva, för andra och för det som händer. Vi kan nå djupare kunskap som utvecklas till visdom när vi träder upp på nya plattformar där vi kan agera och interagera på det sätt som uppfyller oss med tillförsikt. Att ha en andlig förankring gör att även smärtsamma upplevelser kan mjukna och lidandet får en konstruktiv mening. Vi behöver bli inspirerade och kanske även få stångas med verkligheten ibland, för att kunna hitta in till våra ideal. När vi möter någon
läser om någon, läser ett citat eller förs samman med något som slår an någonting inom oss, när något strömmar in i våra känslokroppar, då har vi hittat inspiration till våra ideal. På min egen resa till att förstå vikten av och bli medveten om mina ideal har jag blivit enormt inspirerad av och beundrar mycket, särskilt av den ödmjuka framtoning som den här personen hade och hur dedikerad han var till att bidra och hjälpa, nämligen Edgar Cayce. Edgar Cayce kallas också den sovande profeten. Och det finns speciellt två böcker som jag rekommenderar. Och det är Edgar Cayce, den sovande profeten av Jess Stern, och Det finns en flod av Thomas Sugrue. Edgar Cayce levde mellan 1877 och 1945 i Hopkinsville, Kentucky, USA. Edgar Cayce gick i trans och förmedlade medicinska diagnoser, gav människor råd i olika situationer, berättade för människor om sina tidigare liv, förmedlade vikten av andlig utveckling, att utveckla sina ideal och leva därefter, och han förutsåg också vissa världsliga händelser. Jag tycker att Edgar Cayces bidrag och arbeten och förstås de böcker som skrivits om honom skulle vara obligatoriska i alla mediala och andliga kurser och cirklar. De borde i alla fall nämnas. I hans arbeten fanns endast ett genuint behov av att stå till tjänst till sin Gud och till mänskligheten. Att sätta sina ideal var enligt Edgar Cayce inte något man gjorde i en handvändning och var inte heller skrivet i sten, utan en process som man bör göra om igen under livets gång i takt med att vi utvecklas andligt. Edgar Cayce såg den här processen som ett sätt att möta, leva, hitta och förändra våra liv i både lyckliga och svåra situationer. Han menade att våra ideal styr hur vi hanterar allt det som händer oss i livet. I Sverige finns stiftelsen Edgar Cayce Center som har ett fantastiskt bibliotek med böcker inspirerade av Cayces arbeten. De ger även ut en nättidskrift som heter Källan. I USA finns ett center också som heter Edgar Cayce ARE, Association for Research and Enlightenment, för den som är intresserad. Där finns det massor av intressanta föredrag, böcker och kurser. Så att berätta om denna märkliga och fantastiska man får bli min lilla julklapp till dig. Tona nu in till den inåtvända, mjuka, analyserande och inspirerande sjuan här i december. Ta det lugnt och använd tiden till att inspirera och utveckla dina ideal tillsammans med familj, vänner, kollegor, grannar med flera. Tack för det här året. Tack för att du har lyssnat, att du prenumererar. Och tack för att du har gått mina kurser. Tack för alla mejl. Tack för alla synpunkter. Det betyder jättemycket för mig att höra av er. Och om du inte redan prenumererar så gör det gärna. Är du intresserad av att få din egen numerologi så skicka ett mejl till kunskapsnyckeln@telia.com så ska jag skicka information om vad det är du får veta om dig i en numerologiläsning. Ha en underbart inspirerande jul och nyår och på återhörande. Hej då!